Den ska till köket! Ja, men snabba på! Till höger när du kommer in så kan du fråga där. Går du lämna något? Nej. Jag såg inte. De verkar ha köpt upp halva stan för den här festen. Det ska bli fest här. Ja, det kan man lugnt säga. 100-årsjubileum. Du kanske är sugen på att gå. Vadå? Här på partiet. Jag kan fixa in det. Nej, jag tror inte det. Tack. Ja, men är du säker? Jag har några kontakter bland höjdarna. Nej, det är bra. Tack i alla fall. Du skulle ha lämnat mig.